För länge sedan, när jag fyllde 4 år, fick jag en gåva av min far. En teddybjörn, Teddy, från Mr. B, som hade några ungar som håller på Södertälje. Det gillar jag inte. Det är Vik som gäller. Punkt slut. Men han vill inte ha det, därför han inte vill ha några barn. Han vill ha barnbarn istället. Han vill att de ska bli vikare. Det är det som är det enda som gäller. Eller hur, Lasse Berghagen? Eller hur? Ett barn.